da di da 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 da. Det är fantastiskt att få uppleva på de här vyerna, få se, få bilder som man kan ta med sig både privat, men framförallt när man nu kommer fortsätta med Kristina, så är det enormt att få ta med sig de här bilderna. Och det är någonting, det händer ju saker här inne, man tycker liksom att man blir lite, man identifierar sig så mycket med Kristina, och det känns lite som om man kommer nära henne när man kommer hit. Att hon, jag har ju alltid tyckt att hon finns. Jag kan inte acceptera att hon inte har funnits, utan hon har ju funnits. Och det har hon ju i så många kvinnor som har kommit hit. Men att jag känner att på något vis att jag är henne nära när jag är här. Det känns faktiskt så. Det är lite magiskt på något sätt. En gång ska du fråga din mor hur det var, hur det blev att jag for. Finns den kvar, den platsen nu som var ditt hem, frågar du. All den tid som mitt hjärta kan slå, finns den kvar, ska för alltid bestå. Bortom denna nya värld som såg dig födas, Lena, bortom en vid ocean, där står min Astrakhan.